Så det här blir en dogfight. Tydligen så kommer vi vara... Jag tänker ta en TIE Interceptor. Helvete. Fick honom. Missil! Y-vinge! Whoops! Jag får sluta krascha in i en sak, jag är fall. Y-vinge! Nedkämpa! Där fick de jävlarna! Ja, vi... har tagit så jäkla mycket skada här, men vi har gjort så jäkla mycket skada för pengarna. Wow, missil. Kraftnivåer till fart. Jag säger det igen, kraftnivåer till fart. Där har vi dem. Balansera kraftnivåer nu. Där har vi honom. Vi fick en kill assist på det. Wow, undan manöver. Ha. Det var en A-vinge som dessutom var tvungen att skjuta en. Okej, så vi kommer deploya om 5 minuter. Eller 5 sekunder. Vi ska inte byta Starfighter, utan vi ska sätta igång. Då är vi till fart. Okej, var försiktiga. Jag ska försöka att inte krocka in i så jävla mycket den här gången. Där har vi honom. Fick honom. Jag vet att den säger kill assist, men det där var fan med vår. Helvete. Jag glömmer bort vart jag har mina jävla countermeasures.
Så jag får försöka använda dem lite mera. Men vi ligger rätt bra till. Assistance is on the way. Där har de. Ah, typiskt. Bara för det. Seger! För kejsaren! Så, dogfight på Sisibu, om jag nu uttalade det rätt, det vilket det inte finns några garantier för. Och då blir vi rebeller den här gången. Jag hade ju uppgraderat min X-vinge med blå Squadron Stripes. Så vi kan väl kolla show loadout, och då hade vi inte så... Vi har inga requisitions, så det spelar egentligen inte så stor roll, men... Vi kan ju se här om vi vill ha ett hologram eller om vi vill ha en... Vi har inte tillräckligt mycket glory för att ha någonting i cockpiten. Har vi någonting för... Har vi tillräckligt för att... Nej, vi behöver inte ändra dekalerna riktigt. Så, vi kör på X-vingen. Och här har vi då... Oh, sweet. Men då behöver vi... Ah, vi behövde bara trycka ready, så... Sätter vi igång. Ja, Deadeye kommer vi vara tvungna att muta. För han har glömt att stänga av sin hot mic. Och det misstänker jag kommer det finnas väldigt många av som har glömt att göra. Vanguard 5 standing by. Right. Another battle. I'm ready. This is Vanguard 1, by the way. Vanguard 2, standing by. Fienden är klockan 12. Jag ser dem. Heads up, Vanguard. Imperial fighters are navigating the debris field. Take them out. Republic's counting on us. Där har vi dem. Do what we do best. Vi fick en kill assist där. Undan manöver. Wow! Vi fick en träffar på fienden. Wow! Slå över till fart. Kom igen. Problemet med att drifta på det här viset är att det är väldigt sårbara ifall någon annan tar sig in i den här fighten. Fuck it. Vi kör så här. Ja, det gör de så fan heller.
Vi väljer en annan måltavla så länge. Vi fick thai-bomban. Kraft till vapen. Vi fick UV-ing, High Shadow. Bra. Motmedel. Vi har inga motmedel kvar just nu. Var tog den jävla tajen vägen? Mer svängrum. Sådär. Jag skulle behöva lite mer manövrabilitet i den här X-vingen om jag får vara sådan, men... Så, fienden får inte låsa på. Sådär. Där fick vi honom. Men vi är jäkligt... Oh! Där har vi en repair. Oh, vi kom precis på den. Snyggt där. Oh, inte krascha in i någonting nu. Blue Squadron representing. Vad har vi dem? Där har vi dem. Kraft till sköldar. Var har vi dem? Där har vi dem. Helsike. Kom tillbaka. Jag ska skjuta på dig. TIE Interceptor. Det är som vatten med blod och imperiet där hajar. Vi ligger tvåa. Vilket är en bra plats att vara på. Someone warned the Empire I'm coming for him. See that? Shoot it. Med glädje. Där, vi fick två av dem. Let's hope the force is with us. They're on my tail. Good looking out. Oh, helsike. Inte klocka in i saker. Där har vi dem. Två stycken. Klockan 12. Wow! Som sagt, försök att inte klocka in i saker. Alltså, det här spelet är intensivt, men god damn it vad jag tycker om det. Så, vi ska fortsätta att försöka... Där har vi en TIE Interceptor. 1000 meter bort. Alltså det intressanta är att jag har fortfarande inte lyckats få iväg någon jäkla jaktrobot hittills.
Det tycker jag är lite konstigt faktiskt. Jag kan bara anta att jag behöver fixa mina kontroller på den punkten. Oops. Han är för långt bort. Vi får... Oh, helsike. Ah, det här kommer inte gå bra. Enda fördelen med att krocka in i en massa saker är att fienden knappast väntar sig det och lär ha lite svårare att... Missilen countered. Men det är mer än en här. Som sagt. Mer än en. Lite intressant också att man ser vilken plattform du spelar på. Det verkar som Steam ligger i framkanten på den punkten faktiskt. Se, vi har Dead Eye Steam. Sen så har vi... Jag vet inte om det där är Epic eller om det är Origin. Vi får se. Fienden har i alla fall börjat kvittera i score. Och det kan inte vi tillåta. Jag tror om det är först i 30 kills så... Ja, där har vi en många av dem. Vi fick en kill assist där. Wow, målet nedkämpat. Wow, helvete! Inte klocka in i saker! QTS! Jag är en thai-jagare. Klockan 12. Var har vi dig då? Där har vi dig. Skäl inte din kill nu, han är min. Där fick vi honom. Ytterligare måltavla klockan... Wow, nej! Fan. Killed by pilot error. Det var dessvärre allt för sant. Jag fortsätter att krascha in i förbannat många saker här. Så vi kan inte ha det på det viset. Vi får helt enkelt spawna. Kraft till motorerna. Kraft till vapnen. Fick honom! Seger för Nya Republiken, som det skall vara.